Han är bäst på det här. Och vi tänkte att vi skulle låta Krille få briljera lite grann på en låt som vi spelade in. Det var också 1956. Ja. Och det är en låt som heter Too Much. Och jag tycker nog gitarrsolot i den här låten är lite too much. Men det är jättehäftigt gitarrsolo. Ja, Krille har gjort den bedriften att repa in det här gitarrsolot. Så att han är väl enda gitarristen i Sverige tror jag, som har repat in ett gitarrsolo som redan är fel på inspelningen. Det är det. Så det är fel på inspelningen, men det är så fruktansvärt rätt så att de ville behålla det. Så jag antar det är Elvis som bestämde det där. Ja, förmodligen, ja. Jag tror säkert gitarristen hade velat få ett försök till, men nej. Så ni får höra själva, det finns bara ett gitarrsolo. Too much.